Malcolm B och Kim Cesarian med Vad du vill i morgonpasset i P3. Det är, oj vad det kommer många sms och mejl till oss från folk som vill få oss att åka till deras ort helt enkelt. Och vi har ju fått klartecken på att vi ska få åka iväg och sända från någon annanstans. Nästa termin blir det här. Yep. Mm. Och då får ni vara med och nominera. Vi är ju intresserade av lite vanliga, släpiga, svenska hålor. Inte kom till Malmö. Det är trevligt. Ni behöver inte vara coola. Nej, det behöver ni. Vi nöjer oss med det lilla faktiskt. Ja. Och det finns ju jädra massa ställen som man inte har varit på, ser jag nu när jag tittar igenom alla de här orterna. Kan vi krossa lite fördomar tillsammans? Tierp snackar alla skit om, utan att ens besökt stället. Jag har bott här sedan 2000 och trivs jättebra mitt emellan Uppsala och Gävle och en timme på tåget till Stockholm. Fattar inte vad folk knäller på. Ching, Marie-Louise. Jag också därifrån kommer Ines. Jaha, gör hon. Från Tierp. Ja, just det. Det där, ja. Där har jag varit. Jag har åkt förbi Tierp och jag kommer ihåg när jag gick i högstadiet var det en tjej som flyttade till Tierp. Det tyckte jag minns. Och sen har vi åkt förbi när jag gjorde lumpen. Jag kände en gång en kille som hade de flyttade till Tibro. Hör av er, vem känner ni som har flyttat någonstans? Till en ort på T. Med Nej, men bara Tibro, var fan ligger det? Hej Johan här, jag känner en kille som flyttade till Tranfors. Fast jag vet att det är Kranfors. Är det Jaha, okej. Okay. Kranfors. Kranfors. Ann skriver så här, hej sötnosar, jag är norrlänning som varit fast i Växjö i 7-8 år nu. Gah, kan det vara så länge? Har tydligen förträngt lite, tänkt att ta mig härifrån sen jag flyttade hit. Men Växjö är som kvicksand. Ju mer man kämpar för att ta sig ur, ju djupare sjunker man ner. I alla fall, här har ni regnets huvudstad. Är Växjö regnets huvudstad? Och så skriver det. Jag har bott på Irland och det irländska vädret är öken jämförelsevis. I'm not kidding. Regn, regn, regn. Finns nada att göra här. Nada. Sura pubbar, ett centrum som alla affärer håller på att flytta ifrån. De startar upp i köpcentret utanför staden istället och lämnar centrum till alla tusentals frisörer och pizzerior. Mycket givande. Växjö har dock ett par platser som är fina. På sommaren! Höst och vinter är bara en grå regnig misär! Nej, men snälla. Jag menar, kolla bara på Växjö Lakers gräsliga färger på tröjorna. Wow. Nej! Här kan det behövas lite galna söta upptåg av er pluttar, smiley. Men har dock börjat känna mig lite hemma här i alla fall, trots att jag inte vill. Shh, en hemlis. Puss och kram från Ann. Alltså, Ann har skrivit den bästa motiveringen hittills. Det är en bra Växjö motivering. Ja, jättebra. Väldigt nyfiken på Växjö. Och så anar man också att Ann både älskar och hatar. Ja. Var kommer hon ifrån från början? Norrlänning skriver hon bara. Jaha, men norrlänningar har ju allt söder om Norrland. Nej. Men det här står det. PS, ska ni däremot till en underbar stad med strålande vackert hockeylag också, så åk till Skellefteå. Norrlänningar hatar allt söder om. Ja, fast jag tror att det här är ju bara vad jag tror. Men jag tror att om man flyttar från Norrland söderut så kan det räcka liksom med att det är lite varmare så trivs man. Tydligen inte. Jag kan tänka mig att det är så. Inte om man ska tro på Anns beskrivning. Nej, precis. Men hon hade ju bott där ett tag nu. Nu har ju den första liksom... Hon har bott i 7-8 år. Värmechocken har lagt sig. Ja. Ungefär som när man kliver av ett plan och... shit, vad varmt det är här. En dag senare. Jag måste ändå säga att jag gillar ditt mail, Ann. Jag gillar att det finns en matig beskrivning av staden i fråga. Det behöver vi. När man bara skriver ett ortnamn så är det ju svårt för oss att liksom kunna ta grundade beslut. Bromölla? Nej. Faller bort. Jag har kollat upp lite mer om Korpilombolo om vi skulle åka dit faktiskt. Jo, men finns det mer att kolla upp? Ja, men bara så här vart det ligger, för jag tänker lite praktiskt nu om vi ska åka. Ja, så det bör ju vara någonting man kan flyga till. Vi måste ju sända först. Vi kan inte resa hela dagen. Nej. Om vi ska vara där dagen innan, så det behövs, man behöver flyga. Och och Korpilombolo ligger, man skulle kunna flyga till Luleå eller Kiruna. Det ligger liksom, jag tror det är ungefär lika långt till Luleå och Kiruna. Men och det är långt som fan. Det är jättelångt, ja, så vi kommer behöva åka buss skitlänge, för det gick ju inga tåg heller. Nej. Även om Agneta Färskog sjöng det, så var det fel. Men hon ljög ju. Ljög som fan. Ja, det kan ju vara ett par timmars bussresa minst. Ja, okej. Okay. Vill du se hur det ser ut? Det är ju kanske inte, ja, det ligger ju väldigt. Ja, det kanske inte är görbart då. Vi sätter upp det på listan naturligtvis. Vi sätter upp det, men på listan, vi måste kolla upp såna grejer. Jag gillar såna här motiveringar också som Emil skriver. Kom till Östansjö utanför Hallsberg. Vi har en pizzeria. Ja,
Nej, men då var väl det bestämt. Ja, det finns inte mycket att säga mer. Sluta smsa, sluta mejla. Östan Schöjdis. Klabbat och klart. Ja, roligt. Jag tappade bort ett mejl, men det var från någon som bodde i någonting liknande. Jag måste hitta det där igen, verkar ja, det som. Men alltså, jag menar. Jag följer ju för stadsnamnet, eller ortsnamnet. Hotnit. Men det var ett häftigt namn, det var så okay. Otippat. Ja, du får leta upp det helt enkelt. Hotnit? Något sånt. Aldrig talas om. Hotnors. Miley Cyrus med Wrecking Ball i morgonpasset i P3. Fan vad den där låten växer på en, tycker jag. Jag gillar den. Jag, motvilligt så gillar jag den jättemycket. Syn bara på videon. Ja, men kan, det behöver man inte tänka på kanske. Nej. Kan vi prata lite om den där slämtråden? Har vi pratat på, om slämtråden? När hon sjunger, det är väldigt så här close-up på hennes ansikte. Och det är väldigt naket och avskalat. På en Wrecking Ball. Ja, precis, i den videon. Men hon har ju alltså, när hon sjunger så har hon en alltså, nu heter man lite torr i mun, så det är liksom en slemtråd så här, som sitter fast mellan tanden och tungan. Mm-hmm.
Har ni inte tänkt på det? Ja, det, det jag har tittat på videon en gång, sen har inte jag tittat mer. Det är det enda jag kan tänka på. Ja, okay. För allting, jag menar, allting är ju väldigt uttänkt med videos. Ja. Alltså, det är ju säkert ingen slump att den är där. Nej, men eller hur? Det måste ju ändå vara så här, ja, exakt. Vad betyder det? Det ska vara jätteintimt. Och... Ja, den påminner ju också, alltså själva videon då när hon står där och sjunger påminner ju om Sinead O'Connors. Ja. Sinead. Sinead. O'Connors, nothing compares to you. Det är väldigt naket avskalat där också. Och hon gråter en tår. Är den här slemtråden i Miley Cyrus mun den nya tåren? Nej, jag hoppas gud inte det, alltså. Det ser mest lite äckligt ut. Men ser du? Ser du vad man ser det direkt. Är slemtråden fabricerad, tror du? Nej, hon är bara väldigt dräglig i käften, tror jag. Mm. Ja, liksom lite torr och så här. Men det är ju väldigt fokus på munnen. Den är rödmålad och hon har fixat tänderna. Och... Visst har de fixat tänderna? Så där har inte tänderna. Ja, men alla har perfekta tänder i USA. Ja. Till skillnad från England, där ingen har perfekta tänder. Ja. Bara kuriosa. Bra spaning. Mm. Men... ja. Men, nej, men ja, det där är någonting som har stört mig. Mm, jag förstår. Jag har tänkt mycket på den där tråden och vad vill hon säga med det. Och... Men vad tror du att hon vill säga med det? Jag tror att man ska se att hon är mänsklig. Mm. Att det är liksom så här, går i kroppen. Alltså att hon har vätskor i kroppen. Ja, men så här, videos kan ju vara väldigt så här stylade och liksom lite som de är nästan maskiner, folket i videorna, de dansar perfekta. Och sjunger som maskiner och de är, och det här är liksom naket och Hon är verkligen ledsen. Hon har kanske gråtit hela kvällen och då blir man lite gegg i mun. Men varför åker hon då naken på en wrecking ball? Ja, det där. För det här kommer jag ihåg från, kommer när MTV faktiskt visade musikvideos, ja, så hade de alltid det här, ja, men så hade de alltid det här behind the scenes, så får man ju se liksom hur de går till när de har filmat musikvideo. Och hur de har tänkt också. Och hur de har tänkt, för det framgår väldigt sällan i musikvideon. Alltid när man såg det där så bara jaha. Ja, men alltså den som jag kommer ihåg mest var typ Britney Spears när hon håller på att dansa på en stol och det är någon bil och grejer. Och då var det någon sån här, bara, oh, but Britney, you're driving and you're riding and the story is you're being chased, blö, blö. Hon bara, okej, okay, yeah, yeah, yeah. Och så får man se videon och man bara, va? Nej, hon håller på att åka bil och sen står hon och dansar på en stol och med en stol. Alltså det har ju ingenting med någonting att göra. Vad gäller Wrecking Ball så kan jag tänka mig att storyn här, om jag skulle göra någon sån här, du vet, free Hollywood-tolkning. Okej, okay, so, Miley, you're sad, okej? Okay? You came in like a wrecking ball, so I'm thinking you come in on a wrecking ball, butt naked. Boom! Success! Ja, det kanske inte var så. 296 miljoner klick senare. Succé! Ja. Men får jag fråga, eller för att lyfta, för så här, det här har jag tänkt på så jävla mycket. Jag minns så väl när vi fick MTV. Mm. De första videorna man såg, man bara... Nej, men vad fan, vad pinsamt. Man tyckte det var så pinsamt att se de här som bara liksom står med sin mikrofon och bara wow, du, och så här, och lite sexigt och bara sjunger rakt in i kameran. Ja, och så ska liksom dansa sexigt så här. Alltså du vet, man tyckte att det var hemskt. Mm. Man var kanske 12-13 år och bara hade liksom oförstörda ögon. Förutom Peter Andres Mysterious Girl. Ja, men så ja, men jag men när gick det över, för sen efter ett tag då började man ju svälja allt det där. Mm. Ja, men det är ju så här en video ser ut, så den var väl inte värre än någon annan. Alltså så man blev så här, man blev härdad av allt det här. Men ganska direkt och sexandet. Ja, att man snabbt kom in i det, att det så här, ja men så här är det. Mm. Precis, och att det övergick också till att man var så här coolt. Mm. Ja. Ja, visst, att man såg... Man liksom... För ganska snabbt tycker jag att man upplevde videor som coola. Att det var så här, oj, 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 oj. Och vissa håsades och bara, den här videon, oj, oj, oj. Ja. Och det var man ju så här, ja visst, jättetuff. Tufft. Men, vilken är din favoritvideo? Jag önskar att jag aldrig hade tappat den blicken jag hade. För jag kan nästan inte ens minnas den blicken, måste jag säga. Alltså... Alltså det spelar ingen roll. Det kunde vara så här Madonna, det kunde vara alltså det som vi nu tycker är coola videos. Men just där att de så här håller på...
gnuggar sig mot saker och det tittar in i kam så här. Ja, men alltså, och skådespelar en sång liksom. Det var ju pinsamt. Mm. Jag tyckte det verkligen det var pinsamt. Man bara, nej, usch, jade mig. Men var det inte typ Michael Jackson som revolutionerade hela grejen? Alltså, så som jag minns det. Han gjorde ju inte music videos, han gjorde short movies. Och men som så här Billie Jean när han går och dansar och lamporna tänds upp. Alltså, det var ju mycket så här banbrytande skit som man fick se liksom. Mm. Oh, eller så här Smooth Criminal när han kommer in i den där baren. Och så står alla de där och han har på sig sin vita kostym och så kling, kastar den där myntet och så faller den in i jukeboxen. Ja, och så just det. Det var så coolt. Ja, men nu är det. Och sen kommer jag ihåg när de hade sån här, du vet, oh, nu kommer premiären på typ Michael Jacksons nya video eller Madonnas eller Prince. Alltså det var så här. Och då kunde man sitta hela dagen. Och han gjorde den dyraste videon, det här Don't matter if you're black or white. Ja, den var typ den dyraste. Men sen toppade han den med Ghost. Den var sen dyrast. Han, och det var verkligen på den tiden när SVT var så här 19:25 premiär av Michael Jacksons nya video, så gick det på TV. Ja. Det var ju fantastiskt. Musikvideos ålder är förbi. Nu sitter man och klickar lite slött på YouTube. Eller hur, men då bara, ikväll visar vi den på TV:n. Ja. Strax innan nyheterna. Och man bara, och man satt och väntade. Ja, och jag kommer ihåg typ Beastie Boys Sabotage. Det var en av mina favorita musikvideos. Den är ju fantastisk. Men då måste jag bara förklara att det jag menar med det här, med de här, det är ju framförallt de här kvinnliga artisterna där det förväntades att de skulle vara på ett visst, alltså att de skulle, det var ju inte lika mycket en historia, det var ju inte så att någon kom in och flippade iväg ett mynt som hamnar, alltså det är ju inte pinsamt, men där var ju, där liksom lät man handlingen i videon stod tillbaka. Men var inte det en utveckling också då? Alltså det här, det var väl en utveckling som kom till en början, så var det väl mycket så här mima och liksom, i konstig miljö, lite in i kameran och lite så här, alltså det var ju mer flummigt, och sen så, för Michael Jackson utvecklade ju verkligen det till så här små filmer och att det skulle vara jävligt coolt, och så var det ju inte från början. Men sen tror jag också just det du säger, alltså jag kan tänka, alltså jag vet, jag nämnde ju Peter Andre och just hans video, han var ju alltså typ 90-talets stora one hit wonder, superduper hunk, och han var i Täby centrum, bara va? Det oj, säger hur mycket Täby suger. Men du var där, skulle sluta smäda Mr. Andre. Ja, min kompis Anton, om han var där, den och stora idolen de fick dit honom, då sög. Nej, men för hans syrra ville gå dit och träffa honom, och då var han tvungen att följa med som målsman, som vanser skulle haka på. Jag var så, okej. Okay. Och alltså, Peter Andres grej var ju att stå och sjunga alltså från uppåt, eller med, i bara shorts. Och så regnade det, och så var han in och så står han bara och håller på på olika platser. Gjorde han det i Täby centrum? Nej, han kom alltså bara dit och var sexy like hell, och du vet, skapar det här trycket som man aldrig varit med om tidigare. Men och alltså, den där frisyren han hade också var... Ja, och sen liksom alla. Men du gillade väl honom? Nej, gud nej. Nej, okej, jag har fått för mig att du gillade honom lite. Ja, jag vet. Mm. Men jag har också fått för mig att du kanske lite I don't know who. Det är så här vi minns honom. Exakt så där ser han ut. Ja, Peter Andre. Nej, NSYNC, det var min grej. Det var min guilty pleasure. Ja. Men sen pojkband överhuvudtaget, det var också mycket så här vatten, regn, öppna skjortor. Sexigt och vind och liksom en duva som flög iväg. Det var ju lite så. Det var också lite tveksamt faktiskt. Men ja, musikvideor. We miss you. Ja. Men de dog bara de. Det är väl ingen som gör musikvideos längre, har du eller? Sett Wrecking Ball? Det finns ett skitbra slamtråd i den.
The Wire. Strax ska vi prata med en rallyförare, men det ska också bli Petra Nyheter. Och då är det Isabelle. Yes, det är det. Jaha du, det är din tur här nu då. Ja, jag ska berätta om att det är billigare att köpa en flicka än ett djur i Indien. Och så här lät det i Radiohuset igår. Hej! Radiohuset, hey! Mår ni bra? Men efter Musikguiden session blev en av dem som var med misshandlad. Klockan är 8 och vi börjar här i Radiohuset. Musikguiden session fick ett trist efterspel igår. Efter sändningen med bland annat Kartellen och Abidas blev en av artisterna slagen och sparkad av ett gäng som väntade utanför Radiohuset här i Stockholm och trängde sig in när han var på väg ut. Tove Hägg är polistalesperson i Stockholm. Att de var flera och att de lämnade platsen sen i två bilar som fanns precis utanför. Nu kommer vi ha redan pratat med några vittnen och vi kommer också ta kontakt med företaget för att få ta del av den övervakningsfilmen som finns. Hur är det med killen som blev misshandlad? Han fördes till sjukhus med ambulans och patrullen sa att han blödde på platsen. Reporter Kajsa Norello, än så länge har ingen gripits för misshandeln. I Indien uppmärksammas just nu övergrepp mot hembiträden. Det här efter att frun till en parlamentsledamot anklagas för just ha slagit ihjäl sitt hembiträde. Poliser kommer ut från en vit palatsliknande byggnad ett stenkast från Indiens parlament. Frun i huset, en tandläkare, har just arresterats, liksom hennes man, en parlamentsledamot. Polisen säger att frun under lång tid misshandlat sitt 35-åriga hembiträde över triviala saker som missnöje med hur hon sopade golvet. Två andra som jobbade i hushållet vittnar att de också fick utstå ständig misshandel. De säger att 35-åringen dog i sin säng efter en dag av ovanligt brutal misshandel. Nu är både tandläkaren och hennes man anklagade för mord. I en gränd bakom de flotta parlamentarikerbostäderna bor tjänstefolket i ett rum per familj. Jag träffar ett par kvinnor som tidigare jobbade för tandläkaren. Hon säger att få av dem som jobbar hemma hos parlamentsledamöterna i skift från tidig morgon till sen kväll får någon lön. Istället får de fri bostad. Aditya Mishra jobbar för en organisation som hjälper särskilt barn som smugglats från fattiga delar av Indien för att städa och laga mat i medelklassens hem. Mishra säger att det kan vara billigt att köpa en flicka än ett djur. A cattle, a cow or buffalo, it costs 50 to 60,000. But if you go to get a girl, they cost 20-25,000. So life of a girl is cheaper than a life of an animal. Nils Horner, New Delhi. Vill du slippa bo dyrt i andra hand, slippa trängas med inneboende eller helt enkelt få en lägenhet i den stad där du vill bo? Då ska du lyssna nu. Ja. Kort politikersvar, ja. Nej, det tycker vi inte. Nej. Nej. Frågan om staten ska gå in med pengar för att få igång bostadsbyggandet skiljer partierna åt. P3 Nyheter har låtit alla riksdagspartier svara på samma frågor om bostadspolitik. Gå in på vår sajt, sverigesradio.se/P3Nyheter, för att se vilka som tycker att enklare andrahandsuthyrning är lösningen för ungas boendesituation. Och det tipsade Hugo Renius om. Det börjar lite grått och disigt idag i söder, men håll ut, för längre fram på dagen så kan det bli soligt. I väster däremot blir det regn och i Norrland blir det mycket moln och på vissa ställen kan det till och med komma lite snö. Jag som står i studion heter Isabelle Höjman, producent är Kajsa Norell. Nu tillbaka till morgonpasset med Martina, Hanna och Kodjo. Morgonpasset i P3.